Nu ska vi äta insekter. Och det tycker inte miljontals människor världen över att det är något alls konstigt. Men i Europa så räknas inte såna här små larver som... ja, de är inte riktigt godkända ännu. Men EU tittar på det här nu om de ska få sälja som livsmedel. Och det tänkte vi prata lite om. Vi har med oss Josefin Strömberg som är vd för ett företag som tillverkar mjöl av syrsor. Rätta mig om jag har fel. Helt rätt. Ja, det stämmer. Och så Jonas är kvar. Du fick vara kvar helt enkelt för att berätta lite grann, inte bara om humrar utan om de här krabaterna också. Mer i detalj, vad gör ni? Vi säljer då, först och främst så säljer vi ett mjöl som är gjort på syrsor. Och det här mjölet är väldigt proteinrikt, det innehåller 67% protein och är väldigt, väldigt klimatvänligt att framställa. Och så jag brukar äta till frukost och brukar göra bananplättar med syrsmjöl, så då får man en väldigt proteinrik frukost helt enkelt. Men när du började jobba med syrsmjöl och när du började äta det själv, hur jobbade du med dina... För du måste ju också haft samma liksom, lite så här motstånd till att äta insekter, eller? Var du helt öppen för det? Alltså jag hade ju först och främst hört talas om det här. Det har blivit en stor trend i USA och flera andra europeiska länder. Och det har ju pratats mycket om just hur proteinrikt och näringsinnehållet, men också hur klimatvänligt det är. Och FN skrev den här rapporten 2013. Där man lyfter fram just att det här kan vara en del av räddningen på globala mat- och vattenproblematiken. Så för mig kändes det ganska självklart. Och sen så är det klart att all mat ska serveras på ett estetiskt tilltalande sätt. Så jag tycker att det här mjölet som ser ut som ett mjöl, man kan använda det som ett mjöl, man kan proteinboosta sin mat. Det är ganska enkelt och ett bra sätt att använda det. Så det känns inte så läskigt. Ni ser ju pannkakorna här som jag har gjort. Och det ser ut som en vanlig pannkaka. Och sen så vet man att det är klimatvänligt och näringsrikt. Får jag smaka en liten bit av bara på det? Får du göra. Får vi se. Jag tar en kniv och en gaffel här så bara ska vi se om jag känner... Och sen har vi en cracker här sen också som ni kan få smaka. En cracker? En cracker, ett fröknäcke. Ja, lite. Hur smakar det? Tycker du att det smakar annorlunda? Det har en lite nötig karaktär, tror eller ej. Många brukar säga att det här smakar inte insekter, men det är precis så här syrsmjöl smakar. Nej, tack, det är bra. Nej, men alltså, det har ingenting med insekterna att göra. Men vi känns inte så läskigt. Inte det smakar, så läskigt. Och du vet nu att det du gör nu är att du äter någonting, ett protein som är klimatvänligt och extremt näringsrikt. Och det känns ju där bra, eller hur? Uppsidan. Det känns ju helt okej. Men om man backar bandet bara till liksom originalen här, då, själva insekter. Vad säger du om att äta insekter, Jonas? Det är en utmärkt idé. Därför är det oerhört mycket protein. Kackelacker tycker jag personligen inte smakar så där förskräckligt gott. Men har du käkat någon? Ja, jo, man får sån här utomlands, framförallt i Asien. Prova den här så ska du se. Men du behöver inte trycka i dig. Du kan lukta lite på dem i alla fall. Jag tycker de smakar, eller ja, smakar lite konstigt. Men syrsor däremot. Gräshopper. Här går det att äta levande också. Kan man göra det? Ja, det går alltså utmärkt. Tugga på huvudet bara med en gång så Nej, att men det dör. Är ju taskigt, den lever ju. Ja, men allting ska ju bli mat här i världen. Ja, men man behöver inte trycka i sig något levande. Nej, man gör det. Man biter av huvudet först. Ja, tugga ordentligt, den dör med en gång. Så ja. Sen är det bara att smaska. Och då ska man ju tänka sig Afrikas gräshopper, Egyptens gräshopper som man hört talas om. Dessa svärmar, enorma svärmar, som idag bara dör ut när de kommer. Har ätit upp en massa grödor. Den totala massan av dessa väger mer än det största amerikanska hangarfartyget. Då kan du liksom tänka dig otroliga mängder väldigt bra protein det finns i världen. Så vad är din inställning till den här tesen? Jag tycker det är alldeles utmärkt. Det är en ren etisk fråga. Det är Jonas, det enda du har liksom en kackelacka som kryper ner i rumpan. Oj, på dig. Ta den. Nej, du, det är både rumpa och kackelacka på en och samma gång, Jonas. Hur jobbar med det här dilemmat då? Att en sån som min kompis till det här kanske inte liksom hoppar upp och ner när hon känner att man ska äta insekter. För jag vill också göra det miljövänliga och det etiskt riktiga. Och jag vill ju också vara med på det tåget. Men det är svårt för mig att se förbi alla de här... Och föreställningarna om att äta kackelacker. Ja. Och det tror jag lite att göra med att man framställer så här. Man vill ofta när man pratar om det här chocka tittare och för att göra det klickvänligt så vill man ta en bild på en insekt. Men precis som all annan mat ska man göra det på ett tilltalande sätt. Det ska se gott ut. Man äter ju med ögat också. Så måste man behandla den här råvaran med respekt och se till så att folk känner att det är trevligt att äta. Och därför tycker vi att det här mjölet är jättebra att arbeta med. För det känns ju inte så farligt att käka. Till mitt försvar, jag äter ju inte kött heller. Så att jag är i alla fall konsekvent. Vad tror ni tidsrymden då innan vi har förstått det här? Att vi kanske bör äta det här ur det miljövänliga perspektivet? Alltså det är många som har förstått redan nu. Vi har ju sett hur det här blev en stor trend i USA. Och då arbetar man just med det här mjölet som man gör olika produkter på. Vi har sett i flera europeiska länder så är det här ute på marknaden i alla livsmedelsbutiker. Så det är Sverige som är lite efter. Och det är lite roligt eftersom att vi ofta ser oss själva som att vi är längst fram, vi är trendsättare, vi är miljömedvetna. Men när det gäller det här så verkar det som att
det är inte, vi inte riktigt har hängt med. Så därför känns det väldigt kul att få vara med om den här rörelsen och vara med om proteinrevolutionen. För jag har själv också varit vegetarian av miljöskäl. Mm. Men det här är någonting jag kan äta och känna att jag gör någonting bra för min kropp. Jag äter någonting bra för mitt kropp men också för miljön, och det känns väldigt bra. Det kommer ju, så länge det är ett mjöl, det är liksom ingen som protesterar mot ett mjöl. Men däremot att äta sådana här levande, det tycker folk i hus och hemskt. Mm. Men 1 miljard människor äter insekter idag. Ja. Det är klart att det kommer hit också. Ja, bara så också. Ja, då. Små mjölmaskar, jag tycker inte de smakar så över sig gott, men helst ska det vara lite friterat eller något där, så det är lite smak på det. Men som jag säger, det är en etisk fråga än så länge. Vi väntar på EUs utredning i alla fall. Den kan ju kanske ge ännu mer boost till den här än så länge trenden. Själva smaken är det ju liksom inget fel på, utan det är ju motståndet mot att man helst inte ska käka dem levande. Mm. Men det gjorde du. Ja. Det tackar vi för. Ja.